Karl-Erik Nilsson, ordförande i Svenska fotbollsförbundet. Varför är det viktigt för er att vara här idag på SFS-hus årsmöteshelg? Ja, det är viktigt att vara här. Supportrarna är ju otroligt betydelsefulla för upplevelsen av svensk toppfotboll. Och de är samlade här och då vill vi vara här. Och de är ju dessutom representerade när vi har vårt förbundsmöte. Så att det är för oss fullständigt naturligt. Hur upplever du SFSU? Vad betyder de för svensk fotboll? Ja, det är otroligt viktigt att supportrarna har en gemensam organisation. Och det är en stark organisation, en mogen organisation som också har skapat sig stor trovärdighet. Jobbar målmedvetet och engagerat. Och ett forum där supportrarna också kan lyfta sina viktiga frågor och agera utifrån det. Jag tror att det betyder mycket för supportrarna och därmed också viktigt för svensk fotboll som helhet. Hur är det att träffa dem här på sånt här möte och diskutera lite frågor? Ja, men det är väldigt positivt. Det finns ett stort engagemang, mycket frågor om olika delar, om spelordning, om biljettfrågor, om säkerhetsfrågor, om matcher och så vidare. Så att det är väldigt positivt. Och just det där att mötas öga mot öga, kött och blod, och att de kan se att de där som sitter i beslutande församlingar någonstans långt borta också är människor som är engagerade i fotboll. Och vi kan få prata med dem om frågor som vi har. Så att det känns fint. Ja, hur ser du på dialogen som ni har med SFSU? Det är ju huvudsakligen så att SEF och elitklubbarna har den närmaste och den mesta dialogen. Men vi har också en nära dialog, även om den inte är lika frekvent. Och jag tror att den här dialogen som vi har i Sverige, vi är ju rätt duktiga på det i Sverige, att prata med varandra, även om vi inte alltid tycker likadant om saker. Och den dialogen är väldigt viktig att vidmakthålla. Men under de åren som du har varit ordförande, hur ser du på SFSUs utveckling då? Har de tagit en större plats och blivit en större del av svensk fotboll under de åren? Ja, jag tycker att SFSU har mognat och SFSU är idag en stark röst och en väldigt trovärdig röst. Och eftersom de också samlar alla elitklubbarnas supportrar så blir det på det sättet också en väldigt bra speaking partner. Så att de betyder väldigt mycket. Ja, och vad betyder det egentligen att ha den samtalspartnern i supportrarna? Nej, men det är klart att supporterfrågor kan ju ibland vara sådana så att det finns laddningar mellan beslutsfattare både på klubb- och förbundsnivå. Och kan vi då ha en dialog där vi kan beskriva och fördjupa samtalet, då kan vi också skapa förståelse vi för deras uppfattningar, men kanske också de för de uppfattningar som vi har inom förbunds- och klubbar. Tony Ernst, han lämnar ordförandeposten nu. Vad säger du om det arbete som han har lagt ner genom åren och vad har han betytt för svensk fotboll? Tony har betytt otroligt mycket i de här frågorna. Han har samlat tillsammans med sin styrelse, supportrarna. Och det är väldigt, väldigt viktigt nu att den som kommer efter och vi kan vidmakthålla och upprätthålla en fortsatt bra dialog. Tony har gjort ett väldigt, väldigt bra jobb för supportrarna men också för svensk fotboll som helhet. Han har kunnat förklara sammanhangen, försvara de frågorna som är viktiga supportrarna. Men också tagit ansvar för frågor som rör svensk fotboll som helhet. Så att, ja, det känns fint det samarbete vi har haft. Och nu ser vi fram emot ett även fortsättningsvis väldigt bra samarbete med SFSU. Och det vi vet ju imorgon då vem som blir den nya ordföranden. Tack så mycket. Tack.